Söndag 20 oktober 2012. Det har regnat ganska många dagar. Björn får vända sig hitåt för jag dokumenterar lite. Så ser man ut när det regnar. Håller precis jämna stigning i inflödet. Ja, det är ju helt sanslöst. Det surrande ljudet som nyss hördes, det var vår dränkbara pump som går i princip hela tiden, kan man säga. Nu gick den igång igen. Och den finns här nere. Klart slut, vi hoppas på regn.